Några speciella kundsystem. Vi har tre fall. Den som ni har gått igenom hittills är fall 1 och fall 2 som jag går igenom senare. Fall 1 är det den som är ideell om man säger så. Det kan man kalla ideell. Hur vet vi? Det finns en lösning, bara en lösning. Alltså den punkten när de träffas, det är den lösningen. Grafiskt till exempel. Eller ni har lärt er också använda substitutionsmetoden och additionsmetoden. Om ni har olika k-värde, som ni ser här, jag har positiv k-värde där, 1 är k-värde där, här är negativ k-värde, negativ 1. Om ni har olika k-värde, då träffas de någonstans. Därför den ena går upp och den andra går ner. Det kan också hända att ni har två olika k-värde som är positiva och negativa. Så länge de är olika k-värde. Alltså skriver jag här. Om k1. Jag har ingen penna. Om k1 är inte lika med k2. Alltså de är inte lika. Så får ni en lösning. Och oftast står det så här. X är lika med A. Och Y är lika med B. Det betyder att X är A. En konstant som helst. Och Y är B. En konstant som helst. Konstant tal som helst. A och B där då. Så kom ihåg. När ni har två olika k-värde. Som jag har skrivit här. Då får ni en lösning. Men om vi går till andra då. Fall 2. Så ser ni att k på den här. Och k på den här är lika. Så alltså k1 är lika med k2. De är lika. Det har vi gått igenom förut. De är parallella. Och när de är parallella, då träffas de ingen. Så A-lösning heter den. Så kom ihåg igen. Fall 2. Om de är lika, K1 och K2 är lika. Eller K3 till exempel. Ni har tre stycken här. Det gör inte så mycket. Det är de. Ingen A-lösning på dem. Och det finns också tredje fall nu då, den här. Om jag förkortar den här, allihopa den här med 2. Alltså jag dividerar allt den här med 2. Så får jag y är lika med x plus 2. Så ser ni att ekvation 1 och ekvation 2. De är inte lika. Så när de är inte lika, det betyder att de är på varandra. När en ekvationssystem är två linjer är på varandra. Då har ni många lösningar. Lösningar. Eller. Vad säger man? Andra säger så här. Oändlig lösningar. Oändlig lösning. Oändlig. Det. Oändlig. Många lösningar. Oändligt många lösningar. Så den här skulle gå först där. Så det finns massor. Alla punkter i är lika med x plus 2. Är exakt lika många i den här. Så de är på varandra, då alla punkter i dessa punkter är lösningar. Oändligt många är de. Så ni har två fall. Det första, den som är lite mer realistisk om man säger så. Jag går tillbaka. När K1 och K2, då kan ni ha exakt en lösning. Kan vara
utan lösning. Träffas inte med varandra. Och den tredje, den motsatsen då. Oändligt många lösningar.